får en värld som räcker längre. Det är ju det främsta syftet. Och att vi måste göra det tillsammans. Var och en, men ändå tillsammans. Det gäller att minska både konsumtion och avfall. Vi trodde det var en liten huggorm de pratade om när de frågade vart man slängde en orm. Så vi tänkte, den får gå i deponin, som vi sa. Och så när vi började titta sen så var det en gipsskiva längst upp och så låg den här boaormen längst upp där. Den var ju säkert 2 meter lång och väldigt tjock på mitten, som hade väl ätit någonting som den inte tål. Den var ju död då, som tur var. Men den luktar ju inte så gott. Personer som har människointresse och intresserade av sin omgivning och sin omvärld.